Vi tycker att förbättringsresor är extra viktiga att uppmärksamma då offentlig sektor står inför stora utmaningar. Och då är förmågan att skapa förutsättningar för förändringar och förbättringar helt avgörande. Med förbättring menar vi att organisationen, teamet eller arbetsplatsen har gjort en positiv förflyttning från ett läge till ett annat. Förflyttningen ska innebära en förbättring både för invånaren men också för medarbetaren och vara långsiktigt hållbar, att den fungerar över tid.